Ja, Göran Amnegård, du är här på eget företagmässan hos Jordbruksverket. Vad har du pratat om här idag? Om innovationer inom vinodling är förutsättningarna vi har att kunna göra exklusiva viner i Sverige. Det är någonting som många sa var omöjligt, men du lyckades ändå. Ja, alltså, och det har egentligen gått väldigt länge. Vi har fantastiska förutsättningar. Vi har ett klimat som är idealiskt under sommarsäsong. Vi har en vinter på det. I mitt fall så gör jag isvin. Det innebär att jag behöver både en sommar och en vinter. Den kombinationen är unik hos oss i Sverige. Och där i den konstellationen så har vi fantastiska resultat på viner. Vad var den stora utmaningen för dig? Utmaningen var väl snarare att få ett acceptans på marknaden att det går att göra ett exklusivt vin av druvor som vuxit och framställts i Sverige. Det var nytt. Man hade inte riktigt varit i kontakt med det. I mitt fall så var jag tvungen att gå via exportmarknaden för att få acceptans på hemmamarknaden. Men det är ju ofta så, man blir ju inte profet i sitt eget hemland. Men guld 3 år på rad i VM har ju varit en fantastisk push för ett silver tidigare och så. Så att det har rullat på väldigt, väldigt bra. Avslutningsvis då. Den som bär på en idé som du vill förverkliga, vad är dina råd till den personen? Do it!